Nu har vi pratat med han som jobbar här. Mm. Och vi skulle bara gå runt en stund. Det är måndag. Ja. Och vi ska inte jobba mer för idag. Vi har inte jobbat alls idag. Nej, just det. Jag såg morgon till halv ett. Ja. Åh, lägg det här till kameran. Är det där? Är det ponnis eller vad är det för? Nej, jag tror det är antingen. Alltså det kiklas fett mycket, den tungan är så liten, oh my god. Nu käkar vi glass, för vi har varit duktiga och arbetat hårt idag. Mm. Jag känner jätter att gå till parken, det var jobbigt. Ja, det är väldigt varmt här. Mm. Sen är vi väl klara för dem. Mm. Sen får vi ligga och dega i sängen. Nej, bada ska vi göra kanske. Mm. Jag hoppas det. Hoppas det. Det kommer börja såhär oska och sånt där. Ja. Nu badar vi på tag på oss bikini, så sen bara... Ja. Nu är klockan, den är säkert typ halv sex. Men ja, vi har nu varit och handlat med Daniel och de andra. Och vi ska... bada. Vi ska bada i poolen. Så det blir kul. Ska du ha med mobilen? Vi tar med mobilen. Varför är jag så blek? Kolla. Dagens raggningsreplik. Tjena, hur är läget? Vill du inte sola i skuggan? Ska vi sola i skuggan alltså? Ja, vi ska bada i en bassäng. För vi hittar inte till vattnet, men jag tror ändå inte om hon hade velat bada i vattnet. Men vi ska bada och det ska bli skönt att slappna av, för det har varit varmt idag. Nu är vi i alla fall i vattnet i poolen. Och det är kallt. Det var inte kallt när vi kom hit. Tidigare idag. Nej, men då kände vi bara på vattnet och ytan med fingrarna. Ytan brukar vara varmare. Yes. Och jag har inte doppat håret, inte hon heller. Nej. För jag har färg i håret och hon har örhängen och sen vill hon inte bara lätta sitt hår. Mm. Det är jättesvårt att bada och inte doppa håret. Det är jättejobbigt. Vi går till solen, det är kallt. Tack. Ja, vi ska städa. Vi ska städa. Mm. Vi ska städa. Det är jättenice. Det är en ren. Det där tror jag är... Hej! Jo! Joho! Vad gör vi? Vi ska dra till Malmö! Yeah. Vi ska först gå på... Vad för mörkt det blev så. Vi ska först gå på köpcentret Emporia. Och chilla lite där. Sen ska vi gå på Malmöfestivalen. Och där är Emporia. Väldigt mesigt. Vi trodde det skulle vara mycket större. Nu är vi inne på Emporia, vi har gått in på lite butiker och de hade en jättecool butik med masker och Batman-saker och några The Walking Dead-grejer och sånt där, det var jättecoolt. Yeah. Och nu går vi tillbaka till Emporia för att gå sista våningen och kanske gå in i fler butiker som vi kanske skippar eller något, jag vet inte. Och sen, och sen ska vi dra till Malmöfestivalen kanske, om inte det är någon. Vi ska leta efter en erotikbutik. För alla, hela världen. Vi ska hitta en sexbutik med sexleksaker och dildos. Om du hinner se det här innan. Okej, bara för att Therese och vi så ska vi gå ner från den här trappan. Och ja. Let's go down the stairs. Yes. Jag har köpt nya kläder. Ja, jag har gett ont i magen så alltså, vi sitter ner. Vem sitter jag med? Du var tjejig förut. Nej, jag har aldrig varit tjej. Så det här med bussarna är helt otroligt. Vi förstår inte ett piss. Nej. Mm. Okej, okay, Fanny. Nu är klockan, hur mycket var den? 10:11. Ja, och vi är i Malmö fortfarande. Yes. Och vi håller oss undan alla konstiga människor och så vidare. Så vi är grymma på det här. Nu sitter jag och laddar min mobil på... Precis. Alltså det kommer sluta med att hon har som att jag står och vaktar henne och ja. Jag pratar om för dig, jag pratar om honom. Ja, men jag pratar om det. Jag pratar om för dig. Just med dig. Vad tror du vi har slutat då? Jag vet inte, det tror inte jag. Frågan är. Jag har en shit. Ja, vi det var stökigt så vi hinde ju städa lite. Så vi plockade ihop och vi fick det här av. Det är jättekul för vi är inte hungriga så vi funderar på att gå ut och ge det till någon annan som kanske behöver mat mer än vi. Mm. Men vi vet inte vart vi hittar sån. Men ska vi bara gå ut en promenad och alltså, för jag
äter jag det här, kommer jag sova. Alltså, det är nu morgon. Vi har sovit, eller jag har sovit. Jag har dygnat. Jag har vaktat henne. Jag har suttit och vaktat. Jag har koll på att ingen typ kidnappar henne. Alltså det kommer sluta med att hon har somnat och jag står och vaktar henne och ja. Coffee. She's ready for the pub, Alex. Look at that ass. Alltså! Nej, nu är vi tillbaka i stugan och det är så skönt. God morgon allihopa! Oh my god, min röst. Hallå, allihopa! Nu ska vi till praktiken. Sista veckan, 4 dagar. Klar, är det? Stoppa mig! Ah, det gör ont! Kolla! Jag tappar! Nej, vad gullig! Jag dör! Ester! Ja, hon käkar pappa. Vi lagar mat. Kyckling och broccoli. My nuts! Ja du, hon spillde ut lite nötter på golvet. Men kör! Vi ska titta på I Spit On Your Grave 2. Vi såg nyss 1:an och 3 ska se vad du tyckte om den. Vad tyckte du om filmerna nu då? De var bra. Det hade bra budskap. Ja, vad tyckte du? Jag älskar de filmerna för de är typ bra. Ja. Man kan inte förklara dem riktigt heller. Alltså, jag skulle aldrig kunna hämnas på det sättet. Inte så brutalt. Inte så brutalt, men alltså det var bra gjort då. Just på det här. Ska packa. Typ. Vi håller på. Jag håller på att packa men Lisa tänker att det är singel. Jag degar inte. Du bakar kanelbullar. Ja precis. Jättegoda kanelbullar. Nu har vi städat här inne. Men det ska bli skönt att få komma hem till lilla Dalarna igen. Yes, it will be great. Yes. Äntligen. Home. Vad kort du är. Ja men, vad tror du? Men det roligaste det är det här. Ja. Han sa att vi hade så här bestick och så vidare. Här inne och vi visste inte vart det var. Så sen är plötsligt inte vi öppna brandsäckare. Och vi trodde att här skulle vara en jättestor sån där röd brandsäckare. Mm. Som skulle vara enkel att ta fram. Ja. Sen kommer man här när det brinner. Man bara, brandsläckare, öppna man. Och man bara, vad fan? What? Och sen där upp här. Man måste liksom hoppa för att ta den. Ja. Och tänk om sån är korta, nej de når inte den. Ja, precis. Vi testar om den funkar. Okej. Okay. Känner du dig nöjd med praktiken? Mm. Den är avklarad i alla fall. Ja. Så det känns bra. Vår tåg gick typ sönder eller någonting så vi väntar på bussar och vi kommer att komma hem ganska sent. Vi har väntat i typ en timme nu. Vi skulle egentligen ha varit hemma nu. För länge sedan. Ha det bra. Hejdå Theresia. Ja. Hejdå.